Hej och välkomna till PT Professional Städskola. Mitt namn är Felix och idag ska vi ta oss an köket. Hemma hos er ser det troligtvis ganska bra ut i köket. Men här, hemma hos mig, här kan vi hitta matrester från det senaste halvåret. Och det är dem vi ska ta oss an idag. Vi börjar med ugnen. Och det gör vi för att här har vi starka medel som behöver verka en stund. Och medan de medlen verkar så kan vi göra rent allt det andra. Och er ugn ser säkert ganska okej ut, men min kan ibland se ut som ett vulkanutbrott. Men med rätt kunskap är det inga problem. Vi börjar med att plocka ut alla lösa delar, som till exempel galler och plåtar. De blötlägger vi i diskhon eller så kör vi dem i diskmaskinen. Till ugnen så föredrar jag att använda grillrent som ett starkt medel och det är därför jag använder handskar. Och var noggrann med att inte låta medlet komma i kontakt med andra ytor eftersom dessa då kan skadas. Vi ska också använda en svamp och det kan vara bra att känna till att de olika färgerna på svamparna innebär olika grovhet. Den vita är snällast och den gröna är tuffast. Men till mitt vulkanutbrott här inne så behöver vi en riktigt grov grön specialsvamp och en detaljborste. Då går vi över till spishällen. Här använder jag en detaljborste för att ta bort matrester som har fastnat mellan bänkskiva och häll. Jag använder också ett rengöringsmedel för spishällar tillsammans med den gröna specialsvampen för att rengöra själva hällen. Om matresterna har klibbat ihop så är det ett tips att använda ett allrengöringsmedel som Z-Water X-Power tillsammans med detaljborsten. Sen har vi ju fläktfiltarna. De blötlägger vi eller så kör vi in dem i diskmaskinen tillsammans med grejerna från ugnen. Och medan medlen verkar i ugnen och på spishällen så ska vi damma. Och precis som du har lärt dig i vår film om dammning så börjar vi med att damma torrt och uppifrån och ner. Men i köket har vi faktiskt ett undantag. På skåp och luckor kan det samlas en beläggning av fett och damm. Och där använder jag Z-Water för att få helt rent. Ibland kan det sitta riktigt hårt här uppe och då behöver Z-Water verka en stund innan du går på med en skonsam svamp. Nu ska vi ta bort fläckar och som vanligt så jobbar vi uppifrån och ner. Och ett tips här är att när du har vertikala ytor så kan du spraya direkt i duken för att undvika fula rinningar. Tillbaka till spishällen igen, där medlet nu har fått verka, vilket gör att det inbrända maten lossnar enklare. Därför går jag en sista gång på med den gröna svampen innan jag torkar bort medlet. För att få bort allt medel och för att få hällen extra ren och fin avslutar jag med Z-Water och en glasputsduk. Så, då återgår vi till ugnen där mitt grillrent nu har fått verka. Och det ska vi torka bort med papper eller en mikrofiberduk. För att få bort alla starka kemikalierester som annars kan hamna i maten så avslutar vi med att rengöra med Z-Water X-Power.
då är ugnen klar för nästa vulkanutbrott. Det absolut sista vi gör i köket är att moppa golvet. Och mer om det i avsnittet om hur du får skinande rena golv. Lycka till med städningen!